Min bok om andlighet är lite sån här andlighet går lite överstyr. Den heter Sektbarn av Charlotte Essén och handlar om barn som har vuxit upp i olika sekter. Man får träffa sådana som har vuxit upp i Jehovas vittnen, i Hare Krishna, i Knutbyförsamlingen får man träffa några före detta medlemmar. Och barn som har vuxit upp i den här lite otäcka sekten Familjen. Och så får man förhandla om hur de här barnen har varit tvungna och ja, hur de har kommit i kläm där och blivit utnyttjade och slagna och så. En hemsk bok. En hemsk bok. Upprörande. Sektbarn.